Men vad skojar ni? Sa du något om mig? Snälla Dante. Vad vill här då? Någon filmar. Är du finare? Ja. Tror jag. Åh, det här var fint. Vilken bra inspirationskälla. De var för sig ganska fula, de här husen. Nu när jag ser det därifrån. Jag menar, jag tror det var så här bara... Det är som Sims, typ här ska vara ett hus. Dantish. Ja. Så är den gömmer. Ja, det. Den är snack dansk till Kevin. Ska jag snack dansk till Kevin? Du kläpp, du kväll. Mål! Håll upp med att slå knätet. Han är alldeles arga. Jag är skitlack. Jag är så jävla arg över dödskrydda. Alltså det var det sista fucking fingret rätt upp i röven av mansaren. De bara, vet ni vad, vi gör det en gång till. Vi gör det så fucking många gånger. Vi har kommit undan varenda gång. Vi gör det en gång till. Extra fucking kul när de ska åka ut i regnet. Och då är det i processen? Ja, nej, är det sant? Det är fan hög sommar. Hörni, nu är fan tajt. Rajarack som ligger rajarack vill jag säga. Vänta, jag kommer. Tidningar. Inga ord. Inga ord. Är det kallt, Birgitte? Nej, det är inte så. Ja, vi
Marstrand.